Sändningen presenteras av Tandläkarekedjan, Almia Möbler och Alltid Marknadsbyrå. Hej och välkommen till lördag 9.00 med Härnösand TV. Idag riktar vi vår uppmärksamhet mot det rådande coronaläget här i Härnösand samt arbetet mot våld i nära relationer. Vi får också reda på vilken smak som Gulf har lanserat som årets semla. Och så får vi se vem som blir uppmärksammad med veckans blommor. Men först lite uppdateringar om vad som händer här i stan. Vi börjar med att berätta att ni som har tänkt att se Härnösands revyn nu får vänta. Revyn som fick bra recensioner efter premiären skjuts nu upp på grund av de nya coronarestriktionerna. Föreställningarna är istället planerade till 9, 10 och 15 april och i början av februari räknar man med att släppa biljetter till alla er som inte redan har bokat. Och lite sport denna helg. Idag på Öbacka Sportcenter har vi två matcher. Först ut är det innebandy med IBK Härnösand damer som tar emot Jäbo IK i serien Damer Utveckling B. Och den matchen börjar 12.00. Därefter spelar Härnösands SK handbollsmatch mot Nordmalings HF klockan 15.00 på samma plats. Och föredrar du bandy utomhus så har Haik match på söndag klockan 13.00 mot Edsbyn Alfta på Högslätten. Heja Härnösand! Härnösand och Höga kusten har stora möjligheter att locka amerikanska turister. Tidningen New York Times har listat turistmål över hela världen och här finns Höga kusten med. Visit Sweden ger lovord och skriver: vi inleder visst året med att fantastiska Höga kusten placerar sig på plats 35 i New York Times lista över 52 platser att besöka. Just nu ökar coronasmittan i Västernorrland och Härnösand är allra mest drabbat. Härnösands kommun har bland annat bestämt att den administrativa personalen ska arbeta i princip enbart hemifrån. Samma beslut har många privata Härnösandsföretag också tagit. Smittskyddsläkare Hans Boman är bekymrad över ökningen av antalet smittade. Lyckligtvis kan man väl säga då ändå så har ju belastningen på vården på sjukhusen inte ökat på samma sätt, utan vi har för närvarande cirka 20 patienter på länets sjukhus, vilket är på en betydligt lägre nivå än under tidigare vågor av pandemin här. I ett av fallen i länet så är det ju så att Härnösand ligger högst nu, gjorde så under vecka 1. Det är viktigt att vaccinera sig då. När man står på tur för sin tredje dos så ska man ju se till att ta det så fort som möjligt. Och har man inte tagit de första doserna så ska man ju självklart göra det. Sen är det viktigt att hålla avstånd och undvika miljöer med trängsel. Och vara noga naturligtvis med handhygien och sådana saker. Det är många medarbetare på länets tre sjukhus som nu själva är sjuka eller i hushållskarantän. Detta påverkar antalet vårdplatser med överbeläggningar som följd. Detta gäller i dagsläget främst i Sundsvallstrakten där Sundsvall och Timrå har näst mest smitta efter Härnösand. Smittan påverkar också blivande föräldrar. På grund av den ökande smittan av covid-19 och andra virussjukdomar inför kvinnokliniken i länet förbud mot medföljande till rutinultraljud och kubbtest. Dessutom är det återigen besöksförbud på sjukhusen i länet. Nästan alla enheter inom hemtjänsten i Härnösand är drabbade av sjukdomar i olika grad, där misstänkt eller bekräftad covid-19-smitta dominerar. Reglerna om familjekarantän som säger att personal som arbetar vårdnära ska stanna hemma om det finns sjukdomsfall i familjen gör också att många anställda inte kan arbeta. Det rådande läget gör att hemtjänsten inte hinner med alla uppgifter. Nu prioriteras måltider och matinköp samt personlig omvårdnad där bland annat hjälp med mediciner ingår medan andra sysslor får vänta.
Är du en av dem som gillar semlor? Då har du väl inte missat att Gulf börjar med sin semmelförsäljning redan på julafton, som sen pågår ända fram till sista april. Och i tisdags var det dags för årets semmelsmak att göra entré. Självklart kunde vi inte hålla oss, utan åkte upp till Gulfmacken för att få höra delägare Angelica Engström presentera semlan och hennes förhoppningar kring försäljningen. Välkommen till Gulf! I tisdags lanserade vi årets smak, årets semla 2022, som i år är brynt smörkola, karamelliserade popcorn, brynt smörpulver, lättvispad grädde och en öns av mandelmassa. I fjol så sålde vi strax över 76 000 och vi förväntar oss definitivt att slå rekord i år. Och vi satsar på målet 100 000 semlor. Välkomna in och prova årets semla! Årets andra bukett blev i veckan utdelad till en nyinflyttad tjej i stan. Det är dags för veckans blommor. Jag heter Erika och jag vill ge veckans blommor till min fantastiska svägerska Sabina. Och det vill jag göra därför att hon är en sån himla härlig människa som kastar sig ut i livet på nya äventyr och har vågat att flytta upp från Stockholm tillsammans med min lillebror hit. Och deras lilla Hedda som är mina barns kusin. Nu får våra barn växa upp tillsammans och det tycker jag är superhärligt att få ha dem nära. En sån som vågar chansa och flyttar hit till oss. Det ger mig massor av energi och våra barn får växa upp ihop är bland det bästa av allt. Tack för att du är du och att jag får ha dig nära. Erika. Åh, vad fint! Tack! Åh, varsågod! Vill du också uppmärksamma någon med veckans blommor? Tveka då inte att skicka in ditt tips till oss på sociala medier eller på vår mejl info@harnosand.tv. Under 2021 togs ett enhälligt politiskt beslut om en nollvision mot våld i nära relationer. Som en del av handlingsplanen kom en idé om en film fram för att belysa det här samhälls- och folkhälsoproblemet. Anna-Karin Hasselborg är våldsförebyggande samordnare på Härnösands kommun. Och så här sa hon när vi träffade henne tidigare i veckan. Och idén till filmen skapades då utifrån våldspyramiden. Där man börjar då med ett problematiskt språk. Kanske sexistiska eller rasistiska eller homofoba skämt gentemot varandra. Som möjliggör då kanske fysiskt våld eller psykiskt våld. Och i den här filmen då så går ju huvudpersonen Erika då tillsammans med andra personer som sluter upp och som handlar om att vi tillsammans kan säga till varandra och hjälpa varandra att stoppa våld i nära relationer redan vid det problematiska språket. Om du är våldsutsatt, våldsutövare eller barn som bevittnar våld så kan du söka hjälp på socialtjänsten på Härnösands kommun eller på polismyndigheten på 114 14 eller 112 om situationen är akut. Och är du barn och ung så kan du också söka hjälp hos skolkuratorer eller kanske hos skolsköterskan. Och nu passar vi på att visa filmen som du även hittar på Härnösands kommuns hemsida. Du är så vacker. Jag gör allt för dig. Ta inte så illa. Den där tröjan kan du inte ha på dig. Så farligt var det väl inte. Vilka var det där? Den lilla gumman.
jävla slappan. Vem tjattar du med? Hallå, det är henne. Du ska inte umgås med mig. Älskling, jag är hemma. Aldrig att få se mina barn. Jävla äckling! Du är inte värd på någonting. Det var på något. Gör som jag säger. Nej, han, nej! Jag vill inte slå dig. Inte slå dig. Förlåt. Förlåt. Det var inte meningen. Du ska dö! Jag ska slå ihjäl dig! Nu arbetar polisens kalla fallutredare att lösa dubbelmordet i Brattås från 2005 då två personer mördades. Peter Sjölund från Älandsbro löste tidigare ett uppmärksammat mord med hjälp av DNA. Men polisen får för närvarande inte använda Peter Sjölunds kunskaper eftersom Integritetsskyddsmyndigheten slagit fast att metoden strider mot brottsdatalagen. Men en lagändring kan vara på gång. Finns det bara ett tydligt DNA-spår och gärningsmannen har någon avlägsen släkting som finns i det internationella DNA-registret kan metoden användas. En metod som polisen i USA löst många kalla fall med. Älgarna Härnösand fortsätter att spetsa till truppen inför nästa säsongs Division 2-spel. Klubben vill satsa på lokala och regionala spelare och har bland annat tagit in mittfältaren Filip Caselius från Sund IF, Ahmed Aziz och Labib Al-Salem från HFC United och även en ny målvakt, Hunter Mates, bosatt i Sundsvall, är klar för Älgarna Härnösand kommande säsong. Tack för att du har tittat! Det här var allt från oss denna vecka. Fortsätt att tipsa oss om vad som händer och vad du har på gång här runt om i Härnösand. Det gör du på sociala medier eller skickar ett mejl till info@harnosand.tv. Och nästa program, det får du klockan 9:00 lördag den 22 januari. Nu önskar vi dig en närvarande helg.